Då har vi redan kommit halvvägs i denna kampanjen. Hooray! Bara 5 avsnitt kvar. No, bara 5 avsnitt kvar. Och jag vet inte om ni har hängt med i händelserna här, men det har ju hänt lite sen tidigare. Nicosia är inringat och det pågår fullt krig som vi inte får vara med i, för vi är FN, så vi får försöka göra vad vi kan ändå. Så idag ska vi göra lite humanitär insats. Och som ni kanske såg här så har ett så har de börjat med lite etnisk rensning och sånt skit. Uffa. Och de håller på att bränna ner en by som heter Mamari. Och då har de samlat alla civila och håller på att tvinga dem på dem på bussar. Så vårt jobb är, och den här byn ligger i buffertzonen, så därför så får vi, då har vi mandat att ingripa. Så vårt jobb är att ta oss till till den här byn och helt enkelt se till att vi kan föra de här människorna i säkerhet. Och då behöver vi Roxette, som vars jobb är att slå ett hål i fronten så att vi kan passera oskadda genom stridslinjen. Vilket inbegriper först och främst att slå ut eventuellt luftvärn som kan hota oss. Så Roxette startar först och går iväg och spanar. Det ska finnas inlagt i eran abris målpunkter att spana på. Så att, och ni ser förmodligen också även hotcirklar och sånt där. Så att det ska inte vara omöjligt för er att ställa er och hovra någonstans och börja spana och till slut hitta målen och slå ut dem. När detta är gjort så startar Abba och Rednex. Och Abbas jobb är helt enkelt att när vi kommer fram till Mamari slå ut sånt som finns där. Och även då Roxette. När Roxette är klara så går de direkt mot Mamari och ställer sig även där i observationsläge och spanar för att se vad som finns i byn, vad som händer i byn och vilka hot som finns. Om det finns stridsvagnar och sånt så slår Roxette ut dessa stridsvagnarna. Om det finns luftvärn så slår Roxette ut luftvärnet. Och så kan Roxette spara lite lättare mål, spara på sina robotar så att säga, så att Abba kan gå in och ta lite lättare mål om det är till exempel lastbilar eller jeepar och sånt. Och när det är klart så, och det är tryggt att landa, så om Rednex bedömer det tryggt att landa, så ska Rednex landa vid staden där det finns, där flyktingarna är, och plocka upp dessa och föra dessa till LZ Freedom. Vi kollar på det på kartan sen, var det ligger. Och vi startar på något som heter Farp Kenneth. Och när vi är klara så landar vi på Farp Gunnar. Och Farp Gunnar ligger precis i anslutning till LZ Freedom, och det är där vi kommer kunna lasta på mer robotar och vapen och tankar och sånt. För det är ganska så hyfsat nära till Amari därifrån. Tanken är idag att vi flyger konturflygning, det vill säga mellan 10 och 30 meters höjd, kanske mer åt 30 meters hållet. Och runt 160 km i timmen eller 80 knop. Då kan vi snabbt gå ner på lägre höjd och ta skydd bakom terrängen om det skulle behövas.
Och vi får naturligtvis använda det våld som behövs för att klara uppgiften och försvara oss själva. Det blåser en del idag, 6 meter per sekund i östlig riktning. Ni kommer ha gott om vindflöjlar att titta på för att bedöma vilket håll vinden blåser. Eller nu gör jag, den blåser västlig riktning blåser det. Och här har vi alltså kartan. Vi startar ganska långt söderut, så vi måste flyga norrut genom krigszonen och fram till Mamari. Därifrån, från Mamari sen, kan vi flyga längs med zonen, eller det före detta zonen i alla fall, fram till Freedom som ligger norr om den lilla byn här. Och Farp Gunnar ligger precis på samma fält, så att det är, och det är liksom ett stort fält som är en landningszon. Vi tror att de håller de civila fångarna på norra kanten av byn. Och där finns det gott om fält, så att där ska man landa så nära som möjligt de här civila som möjligt, så att de kan hoppa upp på, hoppa i helikoptern och... Räddningsfält uppfattat. Vi hakar på er. Räddning 3 tar rotorn från vänteläget. Om vi flyger ifrån er här för att jag vet inte, det är två stolpar också. Det är ganska sant. Nej, men vi har visuellt på er. Hojta till om vi inte hänger på. Pansarbilar. De är, har kontakt just nu med fienden. Uppfattat. Redneck är redo att hoppa in.
tracers på måltavlorna. Varsin grupp återvänder till
alla flighter, vi ses på Gunnar. Ja. Remnext uppfattat. Roxy, 1, 2, 7 till bas. Ja, Remnext 2 på marken, vi stänger ner. Bussen kör iväg.